Programmet presenteras av dinvinguide.se och Sweden Wine Club. Tänkte att vi skulle prata lite historia. Libanon är ett, och Bekadalen är ett av de områden i världen där man har hittat gamla romerska lämningar av vingårdar eller vinodling för länge sedan. Så det spelat en stor roll i vinhistorien, de här områdena. Och självklart romarna från början, som älskade vin precis som vi gör idag. Chateau Musard är ju också ett klassiskt hus som har haft både stora framgångar i hela världen, men har varit väldigt älskat under många år i Sverige. Och väldigt ifrågasatt och väldigt man har diskuterat en hel del runt det här huset. Det är väl ett av världens äldsta, kan man säga, typ naturviner som har varit på den kommersiella marknaden i alla fall. Och det är väl det som har varit så diskuterat under alla år, och det är ju det som är trender just nu. Men Chateau Musard planterade sina första vingårdar 1930, när Gaston och Char kom tillbaks hem ifrån att ha varit i Bordeaux, inspirerats därifrån. Och man tror ju på den då, lite mer naturvinsteorin, att inte påverka så mycket utan att låta naturen och jäsningsprocess och det ha sin gång, självklart under överseende. Här har vi två aktuella årgångar i alla fall av Chateau Musard som finns att köpa i Sverige. Vi börjar med 2005. Det som jag har upplevt med Chateau Musard under åren, det är att det här vinet, eftersom det inte påverkat så mycket, så utvecklas det. Och man kan prova ett av de äldre årgångarna och tycka att men det här är nog dött. Och sen året efter provar man samma årgång och då har det levt upp igen. Så det går väldigt, väldigt mycket upp och ner i cykler. Och har man bara någon enstaka flaska av någon äldre årgång, så googla gärna och kolla vad folk tycker som har provat det här ganska nyligen innan man öppnar det. Så man vet att det är inne i sin bästa tid. För när det är inne i sin bästa tid så kan det bete sig fantastiskt, det här vinet. Vi börjar med 2005 och man får en sån här klassisk Bordeaux-känsla på näsan. Det är fyllig, mogen, härlig frukt. Begynnande mognad. Härlig fruktighet och balans. Mjuka men ändå generösa tanniner och syra. Lång smak och när mattan av mjuka tanniner sprider sig i hela munnen faktiskt. Jättetrevligt. Samma vin, fast 2007 istället. Ja, liknande toner som 2005, det är så här inbjudande Bordeaux på näsan, men lite blygsammare skulle jag säga. Ändå en urtighet och generös frukt. Mjuk balans, här är det mer, inte alls, även om det är bara två års skillnad, så inte alls samma mognadsgrad. Utan lite mer direkt och lite piggare frukt. Plommon, körsbär. Och så kommer mineralitet och de här tanninerna och fyller ut hela munnen. Man kan diskutera det här med Chateau Musard hur länge som helst i vinnördskretsar, men jag älskar vinerna. Skål!